Då hälsar vi er välkomna hit till den här presskonferensen efter matchen Frölunda-Örebro. Den slutar 3-2 till Frölunda. Vi ska höra vad coacherna har att säga så här direkt inpå. Vi börjar med dig, Niklas. Tack så mycket. Jag tycker på det stora hela att vi gör en ganska bra match faktiskt. Vi kommer ut och vågar spela från start. De första två bytena, tre bytena kanske Frölunda har ett visst övertag. Sen tycker jag att vi växer in i matchen och tar tag i den. Och vi pratar mycket om att våga göra saker med pucken när vi kommer ner hit till Skandinavien. Jag tycker vi har varit lite blek om nosen för många gånger här. Så det tycker jag är bra. 1-1 efter första. Jag tycker sen att det är en ganska jämn match. Och jag tycker egentligen att vi skapar tillräckligt mycket bra chanser i den här matchen för att kunna vinna matchen. Men det är några moment som jag tycker blir avgörande. Dels att vi drar på oss en utvisning i anfallszon 60 meter från vårt eget mål där de kan avgöra matchen. Det är jag inte nöjd med och det är vi inte nöjda med. Jag pratar mycket om disciplinen, att den är så otroligt viktig när det är den här typen av jämna matcher som nästan varje match är. Så att i några avgörande moment fallerar vi och där är Frölunda bättre än oss. Så att det tycker jag de vinner på. Men spelmässigt så tycker jag ändå vi gör en bra match. Frågor till Niklas? Ja, men så tänker man ju inte i den här branschen, utan vi möter ju ett lag oavsett om de har fullt lag eller inte, så försöker vi alltid göra vårat bästa. Det finns ju matcher när vi har spelat med många spelare borta också. Den tycker jag är irrelevant fråga, om du ursäktar. Ja, ska vi gå till dig, Roger? Ja, jag håller med dig, Niklas. Skulle vi börja tänka så som coacher, då skulle vi vara illa ute. Så att det som oftast händer i lag när man har många borta, det är att det är andra som kliver fram och att det skapar en positiv effekt att fler vill vara med och lyfta saker. Och det tyckte jag såg idag. Någonting som var lite konstigt, det var att det normala, som jag i alla fall har sett under mina 51 levnadsår, det är att ungdomar brukar vara uppe lite längre på kvällen än de äldre, att de äldre brukar bli trötta på kvällen. Men jag tyckte det var tvärtom idag, att ungdomarna var pigga och drog igång den här matchen från början med Otto i spetsen och är jätteduktiga. Sen senare på kvällen så vaknar gamlingarna till och tar vid. Så att det tycker jag är lite konstigt. Det borde ju vara tvärtom, att de här gubbkedjorna vi har, att det börjar bli lite sent för dem när vi närmar oss 9-sträcket, att de behöver gå och lägga sig. Jätteglad att vi kan vinna en sån här match på det här sättet, med det här tålamodet att verkligen spela in matchen till tredje perioden och lita på vårt starka powerplay som avgör ännu en match. Det är kul. Väldigt bra målvaktsspel. Jätteglad att se Otto Stenberg. Det är nog det roligaste, tror jag, när jag lägger mig på kudden ikväll, att jag kommer komma ihåg Ottos match som där han verkligen klev in och presenterade sig på riktigt, tycker jag, idag för Frölundas publik. Har någon fråga på det? Kan du utveckla lite grann vad du såg i Otto idag? Jag har ju väntat på att hans tempo ska vara så pass starkt så att han ska kunna använda sin skicklighet på den här nivån. Jag har sett han på de tidigare nivåerna J18 och J20 där han har gjort precis det här, där han driver det offensiva spelet. En oerhört smart spelare som spelar med initiativ hela tiden och är väldigt spelklok både med och utan pucken. Ja, en fantastiskt smart hockeyspelare, tycker jag. Jag tror att det betyder väldigt mycket. Vi att komma till killarna som efter senaste matchen mot HV, där vi gör spelmässiga förbättringar och skapar mer. Jag ser på killarna att de orkar inte riktigt med en positiv coach där som ser myrsteg åt rätt håll, utan de vill ha mål. Precis som alla andra som följer Frölunda. Så att jag tror att det är jätteviktigt att vi får in den där pucken till slut. Och hoppas vi kan fortsätta bygga vidare på det här lite mer tempostarka powerplayet med mer skott utifrån och mer trafik, så att vi det är roligt.